Europeiska centralbanken och eurosystemet förklaras. Det här är Sara. Just nu reser hon runt i Europa. Hon tycker det är mycket praktiskt att betala med euro på många platser utan att behöva växla pengar. Och det är enkelt för henne att jämföra priserna mellan olika länder. Hon undrar vem det är som sköter euron. Det gör Europeiska centralbanken i Frankfurt och centralbankerna i de länder som har euron som sin valuta. Tillsammans utgör de eurosystemet. Eurosystemets huvuduppgift är att definiera och genomföra penningpolitiken för euroområdet. Det innebär att säkra prisstabilitet, det vill säga hålla inflationen under men nära 2% på medellång sikt. Men vad har det med Sara att göra? Hög inflation skulle betyda att priserna stiger snabbt. Så över tiden skulle inte Sara få lika många varor och tjänster för samma mängd pengar. Så eurosystemet arbetar hårt för att priserna förblir stabila. Det kan använda flera penningpolitiska standardverktyg. Det viktigaste är besluten om styrräntorna som påverkar ekonomin och prisnivån i euroområdet. Under krisen har eurosystemet tillfälligt även använt extraordinära åtgärder för att hjälpa euroområdet att fungera. Viktiga beslut i eurosystemet tas av Europeiska centralbankens råd. Det består av cheferna för alla de nationella centralbankerna i euroområdet och ledamöterna i Europeiska centralbankens direktion. Men rådets medlemmar representerar inte sina egna länder. De röstar helt oberoende i hela euroområdets intresse. Och besluten tas kollegialt och varje medlem har en röst. Så det är inte ordföranden för Europeiska centralbanken som ensam bestämmer det. Eurosystemet har andra uppgifter också. Till exempel att se till att betalningssystemen fungerar smidigt så att det blir snabbare, säkrare och enklare att göra kontantlösa betalningar inom Europa. Eurosystemet ska också hålla och förvalta de officiella valutareserverna och andra tillgångar samt samla in och sammanställa statistik av olika slag. Europeiska centralbanken har också ansvar för att bevilja utgivning av eurosedlar som kommer att användas av Sara. Och nu, när Sara fortsätter sin resa runt i Europa, har hon en klarare bild om vad och vem som står bakom euron. Hon förstår hur Europeiska centralbanken och de nationella centralbankerna påverkar människorna i euroområdet, oavsett var de bor, studerar, reser eller arbetar.